Man undrar ju inte, hur de är lite högre än när de kom på Rayman. Hur hög var Miyamoto när han kom på Mario? En fucking rörmokare som hoppar ner för stora rör och ska rädda en prinsessa mot en jävla stor fucking turtle. Med taggar på ryggen. Ja. Tänd eld på så det passar. Okej, okay, vänta. Är det någon som har lite typ betong eller så att man kan på mig? Eller det kan du fan typ dra på byxan och tröjan. Klicka och sen stoppa det jävla. Då har vi ett flaming troll. Ge mig det. Flaming troll. Det här är tredje gången du bränner dig. Flaming troll is flaming. The troll is here. Alltså han måste vända mig och dricker. Alltså det är... Jag? Du, ja. Ja, precis. Jag är bara glad. Jag ska inte upp i elven. Jag är fjärde. Snälla, jag smälter fast den i tröjan. Det är det nya sättet, det är det nya sättet att bli hög på. Liksom. Det är bara bränna lite någonting med en jävla weird ämne. Det är plast, det är plast. Det gjorde jag när jag var liten. Det var en retard. Då tog vi sopor och brände dem. Och så tog jag sånt jävla, någon jävla växt som var ihålig. Och så låtsades jag röka med det. Det var inte speciellt nyttigt. Fick jag reda på senare. Giftiga gaser. Sånt skit ännu värre än cigs liksom. Kanske därför jag är som jag är.